Velkommen á sommarstval 2011-12. Trudjur dýjar her vinarband verið knutt, tónleikurinn bóndrar og minnsrugga lötur verið skamta, verið skamta. Hvað til það som að svað? Fyrst og fremst er það að það gáði stemningurinn som sýr að mamma að færa. Hvað hjóna mér sem við erum fækku? Ballast! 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 Sjóma hann í. Ég sko alltaf að lúst eftir... Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það allar besta som að svað nú? Det besta? Vit. Och dammer. Ja, det kan här vara. En låt. Man är vigent. Man går en längre vigent. Så har vi vinfalt ju och familj. Så går mäter den om cykeln, ja. Musiken och allt. Kolvos ner det är det bästa. Ja, kolvos ner det bästa, ja. Kan du sända dig mer? Here it goes, stämmer ju. Onkel Finch go Channing och kommer folk kan komma där på när. Det är starkt ugglat allt. Stemningen rattlar jag. Alltså isku, helt isku. Nej, släck. Men det är han är allvarlig över. Aldrig. Alla gör det konstigt och väcker det ordentligt gott. Nu skulle det svära helt ärligt. Akkurat det som kör från hjärtan jag kunde isku som. Ja, men jag är klok eller något det. Till färs jag klokar lika. Kvam balk eller vad sankar glädjen mest höra? Jag har kört under mitt nu i tre år, så är det rättliga spänt att ha under mitt. Vi är före nog för att låta sig till Keating. Jag glömmer mest till första och främst här. Dynamit. Ronan Keating. Ronan Keating. Dynamit. Ja, Jack Welly. Ja, Ronan Keating. Ronan Keating. Och Svenga Denka. Första och främst här är helt allvarligt ovanliga. Jag tar er fantastiskt. Jag har alltid sett Terry första och främst här. Med? Hey man. How do we? Okay. Okay, 10. Fair. The best. Oi. Hade är fashion jag just have you. Kan jag spurna grejer? Jag läser. Kolla då. Det är också en defensiv rack racks. Är jävligt spänt på höra rack racks. Box TV 2. Ronan Keating, swinga tänka och fall fin fall. Kat it han bästa lötan du har haft av sommarsvann. Tyre mänga goa lötter av Oxby. Av sommarsvann. Det bästa man vill är att ha varit paddeln som är under mitt. Det var så jag goa lötter av det. Och i kvar, det är bästa kvitt i närkant. Scorpions och Rasmus Edvard. Jag vann till den bästa lötan han vill ta i färja rocka till festföljande. Det vann till. Ja men vet du vad som tog innan, alltså allt är gott. Det var Westlife, det var skräck, det var förbannat gott. Ja, ordentligt. Ska jag välja en egen favorit till... Nej, till Svimmer vi och är väldigt glad för det. Så jag tar här och köper lätt. Bästa lötan, hon var i 2020, då var jag och ballade samma i Taimo. Jag mötte Taimo då och var det. Och det är så väldigt gott vinner. Sommarfestivalen, han är näka fyra. Och kan alla färger alltså. Så ska lösa sommarsvall vi har ju någon år. Kan år är det så väl? Färja bästa musikfestivaler 8an Eva. Cool. Nice. Best. Ska det bli ett år? Ja, alltså. Sommarsvall man. Awesome. Fantastiskt. Genial. Suurent! Så det är superfestival alltså. Ja. And then you can take that to the press. Hon alldeles. Perfekt. Obskrivlig. Ja. Tillbaka, ja det är det, obskrivlig. Väl. Väl. Nu små klaxorna där. Färja björ. Ja, där ska vi. Ja, där.